Då sa Nordkanalen, det är dags igen. Det har kommit in ett önskemål. Och vad kan vara härligare än att få sätta tänderna i och visa Let It Be med Beatles. Det är bara att värma upp pianofingrarna och så tar vi och knäcker det nu. Okej. Låten bygger på fyra ackord som går runt och runt och runt. Det första vi ska göra är att ta ett C-ackord. Så tummen på C, ni vet här. Tvillingarna, de svarta, goa, härliga tvillingarna. Till vänster om vänstra, där har vi ett C. C, E och G, det är ett C-ackord. Och då trycker vi ner det där. Klassiska varannan-greppet också. Ser ni att jag hoppar över här? Så att C-ackordet där. Flyttar vi det greppet och så ska vi åka ner och till ett härligt G. Samma grepp. Ni ser där, varannan. Upp till ett A-moll. Och sen två hopp ner. Ett F. Där är det som grunden till versen i ledet vid. Vänsterhanden då, ska inte den få göra någonting? Jo då, det kan du göra på. Börja med att placera ut så att du har C, D, E, F, G. Och så har du A där som du kan sträcka till. Ni kommer ihåg, tvillingarna. Vänster om tvillingen, där har du ett C. Och då blir det helnoter på vänsterhanden. Så att konstigheter, eller hur? När du känner att du börjar bli bekant med de olika ackorden. C, G, A-moll och F. Så kan du börja spela de här runt, runt, runt. Prova att sjunga till, det skadar inte. Här får ni en liten smakprov. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, Let It Be. Och här, då kommer ett trick här. Alltså samma ackord som tidigare. Du bara vandrar ner hela tiden. Så om vi lägger till det på en runda, då blir det. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, Let It Be. Det är säkert inte exakt så som Paul McCartney spelar, men det är en ganska enkel version. Då sätter vi ihop båda händerna. Och här, tro mig, jag hade velat ha ett stativ här för att kunna filma detta bättre. Men ni får leva med att ni vet att här i högerhanden, C-ackordet, vänstern, tar en baston. Det är C där samtidigt. Jag berättar vad jag spelar. Och så ligger jag hela tiden på. Här har vi. En, två, tre, fyra. Det är fjärdedelar. Medan vänsterhanden spelar heltoner. Det är som R, G, A och F. C, G, nedgången. Ta det igen. C, C, G, G, A-moll och F. Från början, C, G.